Lite kaffe kanske? Ja, tack till Anna. Tack. Mm. Och du också? Ja, tack. En halv kopp. Jag vill ha dem. Absolut, ja. Ja. En grav kallt i morse. En grav varmt i morse. Och norran vind. Underbart. Och då var det Birger som vi skulle prata om idag. Mm. Och han var på hospice den sista tiden, förstod jag det som. Mm. Ja. Ja, måste ha haft det väldigt kämpigt. Ja. Han... var väl där i 4 veckor ungefär. Ja. Så gick det inte längre. Nej. Hade han det bra där på hospicen, ni tror? Absolut. Ja. Det är faktiskt ett väldigt bra ställe. Mm. Och just att man kan ha någon bra att prata med också. Det är om man orkar. Ja. Hur många som helst i familjen får ju vara med. Ja. Till och med hunden. Ja, ja, det vara. Är väl fint. Ja. Ja. Men vi hör mycket fina saker om hospicet. Ja. Det är ju bra att det finns. Ja, verkligen. Ja. Mm. Ja, och sen så ska vi ju titta förstås på kista. Där hade ju han redan sagt lite grann som jag ska visa för er. Och han tänkte sig ju en kista. Ja. Mm. Han tänkte sig att ta den här enklaste kistan, som är fin den också, i brunt. Ja, det är handtag på den också. Ja, det är handtag på den också. Lättare att bära den också. Ja, precis. Ni kan ju i alla fall titta lite grann där. Ja. Och en enkel man vill ha en enkel kista. Ja. Det låter väl logiskt. Mm. De flesta väljer faktiskt den där kistan. Ja, man kan tänka mig det. Ja. Ska ju ändå brännas upp. Mm. Mm. Det är inte så mycket att säga om det. Nej, det blir bra. Ja, det tar vi. Och en urna behöver man inte då. När man Nej. Ska till minnesstunden. Nej, just det, lorry. Utan då blir det bara en transport. Jaha, som okay, jaha. Asken transporteras till minneslunden då. Ja. Så det är ju en vaktmästare som sköter om det där.